Hej och välkommen till Veoparts Garage. Idag ska vi byta multiremmen på den här Volvo V70 från 2009. Och den här har en 2.5 FT motor i sig, men det är liknande process då på till exempel dieslarna. Vi ska även byta remspännaren och bulten till den. Det är ju alltid rekommenderat att man byter. Och sen ska vi även byta AC-remmen då. Man byter ju dels den här då, om till exempel det börjar låta illa ifrån remspännaren, det är inte helt ovanligt. Och även ska man ju byta remmen då på intervall. Och det är även rekommenderat att byta remspännaren alltid då, i samma veva. Så vi tar och kör igång på en gång. För att komma åt den här då så behöver man lossa på hjulet och innerskärmen. Så vi ska ta över, vi ska även öppna huven så vi får in lite ljus där i. Men kör vi igång. Så vi börjar med att ta bort de här torksen då. Det är Torx 25 som sitter i hjulhusen här. 4 stycken, en här, en där uppe och en där. Och så har vi 2 stycken 10ans plastmuttrar då, som håller innerskärmen där. Sen kan vi vika bak hela innerskärmen då, så vi kommer åt remmen. Då kan vi se spännaren som sitter här. Bulten man drar i då för att släppa på spänningen i remmen. Så när man kommer hit då är det ju en bra idé att kolla hur remmen går. Så att man sätter tillbaka den på samma sätt. Och är man lite virrig som jag, då kan det vara bra att ta en liten lapp och rita upp. Så har man det. Så vi släpper på spännaren då, och då har du ju en Torx här som man sätter in och vrider då för att släppa på spänningen. Släppa tillbaka den sådär. Och så ska vi ta bort AC-remmen då. Så den ska vi ta och skära bort för det är absolut enklast. Jag har tagit bort remmen där då, så ska vi ta bort skyddet här då för att komma åt lite bättre. Då ska vi tillbaka med AC-remmen först då, eftersom den sitter innerst. Då lägger vi remmen på övre på servopumpen här först. Och då gör man så, då har du ju servopumpen här uppe, den är dubbelspårig. Så du lägger remmen runt den då och i början på kanten här, i och med att remmen det inte finns något spel i så man kan spänna det. Så sätter du handen över sådär, trycker på remmen här uppe samtidigt som du trycker här nere. Och så snurrar du på det här medan du pressar in remmen då, så att den hamnar i spåret. Så där, då har jag äntligen fått remmen på plats. Och ni som har bytt den här vet ju att det är inte så kul att göra. Den här konstruktionen tycker de hade kunnat gjort bättre med någon slags spänning i alla fall, men det finns ju inte. Så det jag gjorde var att jag la först på remmen över det övre hjulet och sen ner till här då i kanten. Det kommer man ju åt lite grann med händerna underifrån. Och då pressa samtidigt som jag vrider då. Och hela tiden fått den att kliva över spåren då. Hela vägen tills den kommer. Och sitter där den ska då, och ligger där den ska.
Så att nu har vi fått den på plats. Så då kan vi ta och byta remspännaren. Ska vi byta, vi sitter en Torx här inne vi ska lossa på och sätta dit en ny remspännare och sedan på med en ny rem. Och då sitter ju den då, det är en Torx 40, sitter i mitten här på spännaren. Ja, det går inte alltid som man tänkt sig. Förmodligen så är det någon som har dragit den här bulten till spännaren alldeles för hårt. Så när jag skulle lossa på den här så slant det bara ännu mer och ja, till slut så gick det inte att lossa den. Så det vi fick göra det var att släppa det över motorfäste och hade verkstadslådslyften här som fick ta emot den och så kunde vi få ner bulten här då och har fått borra ur den helt enkelt. Så att ja, det är väl sånt som man får räkna med. Jag sa precis innan vi började filma och jag skulle lossa den här till min kollega att nu är det inte långt kvar. Det sista nu kommer gå fort, så jag. Men det är som sagt det är sånt som händer. Ja, i alla fall så jag är inte helt 100 säker på vad som är anledningen till att den satt så jävligt som den gjorde. Men mest troligt har de inte dragit den med momentnyckel. För de här ska bara dras med 24 Newton. Så att, vi har en ny fräsch bult och den rekommenderas ju att byta alltid då. Även om man inte har borrat sönder den gamla så ska man alltid byta när man byter den här spännaren. Så vi ska dit med en ny bult och den här nya spännaren då från SKF. Gör vi så där, och då finns det ju ett liten pigg här bak då som ska in i ett motsvarande hål precis bredvid bulten där då, så den kan inte hamna snett och så någonting som håller emot då när den spänner. Ska vi se, ska den här dras 24, så ser vi har 20 där och 4. Sådär, och då när spännaren sitter där då är det dags att dra dit remmen då. Så jag börjar med att lägga den över generatorn där uppe då och så ner över det här hjulet. Och då har vi en Torx 50 på den här då som släpper på spänningen. Så där, kolla så att den ligger i spår överallt. Gör den inte där så får man släppa lite på spänningen och lägga in den då med den här. Har den hamnat rätt. Då är allting klart där. Det är som sagt det är viktigt att kolla att den har hamnat i sitt spår på alla hjulen. Och att den hamnar på samma sätt som den satt innan man bytte den då. Då är det bara att montera tillbaka innerskärmar och ja, skydda under motorn. Sådär, då är vi klara med det där och det här är ju ett relativt enkelt och snabbt jobb som man kan göra själv då. Så länge bulten inte har gått av då man behöver släppa på motorfäste och borra ur den. Båda remmarna och remspännaren de köper ni på vparts.se.
Tack för att titta. Ha en bra dag.